Hejsan, jag tänkte nu att vi skulle ta och titta på lite olika strängfunktioner som finns i C. Till att börja med skulle man väl kunna vara ärlig nog och avslöja att strängfunktionaliteten är inte C starka sida. Det finns många programspråk som har ett, i mitt tycke i alla fall, betydligt bättre stöd för att hantera strängar. För att vara helt ärlig så skulle jag nog säga att alla språk än C är bättre på att hantera strängar. Men det finns en del grejer vi kan använda oss av, så jag tänkte vi skulle ta och titta på alla strängfunktionalitet som finns, i alla fall en del av dem. Till att börja med så har jag då inkluderat standard.io och lokaler.h och skrivit set lokaler för att kunna använda svenska bokstäver i mitt program. Så, jag tänkte vi tar och börjar och deklarerar lite strängar. Vi kan deklarera en som heter namn till exempel. Den ska vara max size stor. Kan väl även passa på att definiera max-size som 50 tecken till exempel. Det vill säga vi gör strängar idag som är max 50 tecken långa. Kan vi göra en som heter sträng 1 och en som heter sträng 2 när vi ändå är igång. Kommer att behövas lite strängar här. Till att börja med då så tänkte jag vi skulle ta och be användaren att ange en sträng. Vi hämtar in den här strängen. Idag gör vi det med funktionen getS som vill veta helt enkelt var den ska spara sitt svar någonstans. Och det första jag tänkte vi skulle titta på idag är en funktion som heter string length. String length är funktionen som berättar hur lång en sträng är. Den returnerar antalet tecken som finns i en sträng. Så vi kan väl ta och spara en liten, göra oss en liten variabel som heter sådär. String length vill ha någon sträng som indata och som utdata, så returnerar den då hur många tecken den här strängen är. Så kan vi då skriva ut denna sträng var si och så många tecken. String length är en väldigt praktisk funktion i väldigt många sammanhang. Det är väldigt ofta man vill veta hur lång en sträng är och då kan man då använda den här getS-funktionen, eller förlåt, den här string length-funktionen då för att ta reda på det. Vi ser om det fungerar. Gör det inte. Där har jag glömt ett semikolon. Nu då. Ange en sträng. Kalle hoppar hage. Och den där strängen var då 17 tecken lång då. Så, string length är en hemskt bra funktion som bara berättar hur lång en sträng är. STR, nästan alla strängfunktioner heter någonting med STR. Och för att vara helt ärlig så ska vi då inkludera en fil som heter string.h som då innehåller alla strängfunktionaliteter som finns. Om vi tittar på statusraden så ser vi att vi fick ett felmeddelande där om att vi inte riktigt har berättat att den här string length-funktionen finns i string.h. Så, på det sättet då så kan vi då tillverka oss en liten funktion som berättar hur lång en sträng är. Nästan köra det igen för det är så kul. Strängen Kalle är 5 lång, står det där. Otroligt praktisk liten funktion faktiskt den där. Nästa funktion till rakning blir stringcopy. STRCPY heter den funktionen. Stringcopy är också en sån här vanligt förekommande funktion. Stringcopy använder du för att kopiera en sträng. Den vill veta två saker. Den vill veta en destination och den vill veta en källa.
Det här gör det att strängen Christian kopieras till sträng 1. Så efter det där avslutat kommer sträng 1 att innehålla ordet Christian. Kan vi ta och göra en till. Tar och utnyttjar våran sträng nummer 2. Och i sträng nummer 2 till den strängen kopierar vi in Olsson. Så nu ska vi då kunna titta på de här två strängarna. Vi tar och skriver ut sträng 1 innehåller en sträng. Och den strängen som vi ska skriva ut är string 1. Och sen ska vi skriva ut sträng 2 också. Sådär. Så vi kopierar alltså Christian till sträng nummer 1. Och Olsson till sträng nummer 2. Vi kan ta bort det mellanslaget där. Och så tittar vi på vad som har hänt. Mycket mellanslag eller semikolon idag, jag glömmer märker jag. Sträng 1 innehåller Christian och sträng 2 innehåller Olsson. På det sättet då så kan vi då kopiera en sträng till, eller förlåt, vi kan kopiera i det här fallet en viss text till en sträng. Eller om vi hade velat skulle vi kunna kopiera string 1 till sträng 2 och så vidare. Så, stringcopy är också en sån här extremt vanligt förekommande grej. Nästa vanligt förekommande grej blir stringcat. Stringcat eller stringconcatenate betyder det att vi tar en sträng och så tar vi en annan sträng och så adderar vi andra strängen på den första. Vi tar ett exempel för att visa det där. Om vi till exempel kör stringcat string 1 och string 2 så kommer då sträng 2 att plussas till sträng 1. Så om vi nu skriver ut sträng 1 innehåller nu och så skriver vi ut bara sträng 1. Det vi har gjort nu här är att vi har plussat på sträng 2 på sträng 1. Nu kan vi ta och lägga till det här mellanslaget där, så blir det snyggare också. Vi kör och provar. Sträng 1 innehåller Christian och sträng 2 innehåller Olsson. Om jag nu kör stringcat på det där, det vill säga att jag konkatenerar på en sträng på en annan sträng, så kommer vi nu att ta strängen 2 som innehåller Olsson och lägga till sträng 1. Så nu innehåller sträng 1 Christian Olsson helt enkelt. Kan tydligare göra det där genom att skriva ut en dubbelfnutt runt den här strängen. Eftersom dubbelfnutten är ett specialtecken behöver vi ta bort betydelsen av det där specialtecknet med hjälp av en backslash. Backslash n till exempel ger ju specialtecknet att ge oss en ny rad. Backslashen används för att ge speciella betydelser åt saker och ting. Om vi ska skriva ut en dubbelfnutt på det där sättet, så för att ta bort den här speciella betydelsen av dubbelfnutten så säger vi då ett backslash för, som bekant. Vi kör och provar igen. Och ser då lite tydligare då att sträng 1 som vi skriver ut innehåller då Christian Olsson helt enkelt. Så, nu har vi tittat på string length, string copy och string cat. Nästa vanliga grej som vi vill titta på är string compare. STRCMP står det för. String compare är en funktion som jämför två strängar. Och jag tänkte vi skulle ta och titta på hur det kan fungera. Tar och gör oss en variabel som vi kallar för svar här också. Det vi vill jämföra är de två strängarna Anna och Anna.
String Compare returnerar oss ett svar och vi säger att String Compare Anna och Anna, och så lagrar vi undan svaret och så skriver vi ut vad det blev. Kan vi säga sådär. Jämförelse mellan Anna och Anna. Blir ett tal och det talet har vi sparat i variabeln svar. Om vi tar och jämför de där två och så kör vi det hela. Så ser vi det att om vi jämför Anna och Anna så blir svaret 0. String compare gör på det sättet nämligen att om vi jämför två strängar som är lika så kommer den att ge oss 0. Så 0 är svaret på frågan om två strängar är lika. Om vi istället jämför Anna och Berit och sen slutligen jämför Berit och Anna så kan vi se vad som händer då. Ursäkta mig. Kan jag ändra utskriften också. Jämför vi Anna och Berit och sen så jämför vi Berit och Anna. Om vi jämför Anna och Anna så blir det 0, därför att om två strängar är likadana så kommer String Compare att säga 0, så 0 betyder att strängarna är lika. Om vi jämför Anna och Berit så tittar vi på position för position och så ser vi att redan på första positionen så har vi ett A och på nästa sträng har vi då ett B. I det här fallet så är den första strängen, vad ska vi säga, mindre än den andra strängen och då returneras ett negativt tal, minus 1. Om vi jämför Berit och Anna så märker vi att B har en större bokstav än A. Alltså B är större än A och då returnerar String Compare ett positivt tal, nämligen 1. Så här har vi då vad som händer då om vi kör String Compare på lite olika strängar. Nolla betyder att de är lika, minus 1 betyder att den första strängen var mindre och större än 1, det vill säga plus 1 betyder att den första strängen var större. Så om den första strängen är mindre så blir det negativt och om den första strängen är positiv så är det då större. På det sättet fungerar String Compare. Tänkte vi skulle ta ett exempel till. I det här exemplet så ska vi använda någonting som heter String Tokenizer. STR-TOK. Bästa funktionsnamnet jag har sett för övrigt. String Tokenizer tar en sträng som indata. Och sen så ger man String Tokenizer den här strängen. Och så ger man så kallade delimiters eller gränsvärden om vi säger så. Det som String Tokenizer gör är att den tar hela strängen, delar in den här strängen i mindre strängar, i understrängar så att säga, och returnerar understrängarna var för sig. Kan väl titta på hur den där fungerar. Vi tar och gör oss lite variabler först här. Vi gör oss en sträng som vi säger är nu. Kör vi det sista exemplet för idag. Och sen så ska vi då lägga in lite string tokenizers i den här tänkte jag. Här till exempel lägger vi in en brädgård. Och sen så lägger vi in en streck där. Och så kan vi mitt i den där ta och lägga in en punkt till exempel. Och så kan vi lägga in en punkt där också. Nu har vi lagt in några tecken som jag ska använda som delimiters eller stränggränser. Det vi gör är att vi tar och gör en ny sträng. Och den här nya strängen kommer då använda vilka tecken vi vill använda som stränggränser. Låt oss säga brädgård, punkter, ja det får räcka. Brädgård och punkter är våra delimiters som vi ska använda oss av.
Vi behöver dessutom en sträng som vi kallar för resultat. Och resultatet, det är där som vi kommer att lagra våra delsvar i, våra delsträngar i. För att fixa det här då så behöver vi ta och först och främst säga att resultat är string tokenizer och det vi ger som indata till string tokenizer är strängen och gränserna som den ska ha att göra med. Det här kommer då att göra att string tokenizer kommer att leta i strängen och sen ta och hitta gränsvärdena. Den kommer att leta efter något av de där två tecknena och det har vi där uppe. Så det den kommer att göra är att returnera strängen "Nu kör vi" till resultat. Och sen så behåller den kvar en liten intern pekare till den positionen här uppe så den vet var någonstans den slutade förra gången. Så jag tänkte vi tar och skriver ut alla de här delsträngarna. String-tokenizer vill vi ska sluta när det här resultatet är noll. Så länge resultatet inte är noll, därför att när string-tokenizer har kommit fram till sista strängen här borta, där borta, efter G där borta, då är strängen slut och då vill vi även att den här string-tokenizer-loopen ska sluta. Så vi håller på så länge vi inte har fått ett nollresultat så att säga. När string-tokenizer håller på och jobbar, vad det lider, så har den då delat klart strängen och då står strängpekaren i slutet på strängen och där finns det ju som sagt bara noll och då vet vi när vi ska sluta det här. Så, nu är det då dags att ta och tuffa igenom den här string-tokenizern och skriva ut alla delsträngar som vi har. Vi skriver ut delsträngen "Nu är", och så kan vi snygga till det med sådana här tecken också för att få dubbelfnuttar runt vårt svar och skriver ut ett nyradstecken också. String tokenizer kommer att lagra varje delsträng och det är delsträngarna som vi då ska skriva ut. Så får vi ta och göra det där en gång till. Så jag har alltså en while-loop och den här while-loopen plockar ut första delsträngen. Och sen så fortsätter den att plocka ut delsträngar ända tills dess att den har kommit till slutet. Då avslutar vi det hela. Så, vi tittar hur det där fungerar. Inte alls, nu har vi gjort något fel här. Får vi undersöka. Jag tror jag hittade ett Ctrl-C, Ctrl-V-fel här. Det är ju bara första gången vi kör string tokenizer som vi ska skicka in strängen. Resterande gånger ska vi skicka in noll där, annars vet vi ju inte när det hela slutar. Så nu ska du kunna titta på det. Delsträngen är "Nu". Nu kör vi det sista exemplet för idag. Vi ser att vi har lite punkter här och var. Om vi tar och lägger till en punkt här uppe som gränsvärde så borde vi kunna få nya delsträngar även där. Nu kör vi det sista XM och där hittar vi en punkt, det vill säga en delimiter. Så vi splittar strängen och fortsätter med plet för idag. Så på det sättet kan vi då använda även string tokenizer. Så nu har vi gått igenom flera olika strängfunktioner i C. Önskar att det fanns ett par till som sagt, men detta är ungefär de vi har att röra oss med. Det finns naturligtvis en del andra strängfunktioner också, men de tänkte jag inte vi skulle gå in på här idag. Jag tackar i alla fall för